Hallå! Tja, Öken! Ja. Är det bra eller? Ja då. Nu står vi i Gullmarsplan här. Ja. Vad är det för dag? En fredag. En fredag. Jag lägger in här, jag tog med mig en säng. Ja, det är ju smart. Nej. Vi ska ut på äventyr. Sådär. Nej, det blir nice. Kan hoppa in i bilen. Där har vi båda. Ja. Och när vi ska iväg på tillbaka till UFO-portalen här i på det hemliga location. Och nu ska vi tälta där natt och utreda det. Se vad som händer. Men ja, ni får se mer när vi kommer dit längre fram. Så har du några eller har du några vibbar? Nej. Nej. Ja, men säg till om du får några vibbar. Ingenting därifrån. Jag har känt av när jag tittar på en annan grej. Jag tittade igår från en bok eller vad det var. Och då berättade hon det. Och jag slog över det på kartan, GPSen på. Jag har ju dubbla skärmar. Ja. Så vi satt och tittade på den ena och lyssnade på den andra. Då började jag rysa. Så någonting finns det. I vilken bok då? Det var någon bok som fanns på YouTube. Man kunde del 1 av 3. Och det var någonting i Vallentuna. Det har hänt just det. Ja, UFO där, just det, Vallentuna-grejen. Ja. Ja, den är rätt. Eller, där kände jag av att det var någonting. Ja. För jag behöver rysa hela jag. Och du är tecken på att det är någonting. Ja, mysteriet i Vallentuna var typ 80- eller 90-talet. Ja. Men det kan du kolla upp. Det finns ganska bra videos om det. Precis. Men nu måste vi rulla. Ja. Så. Cockpitar, nu sitter du och bonsar lite kaffe. Ja. Man glömde bullarna. Det var jävla skit. Bra, jag har bullen som nickname, men jag glömmer typ bullar eller något. Jag har gifflen med mig. Ja, det har du. Ja, men de sen. Ja. Jag tror det kommer behövas där på berget framåt småtimmarna. Troligtvis behöver nog ha det. Nej, men det är sant, vi har ju tält och grejer med oss, så då kan vi liksom ställa övervakning vid den här berget. Det är ju en bergvägg mitt ute i skogen. Ja. Och då kan vi liksom bevaka den hela natten. Så det blir jävligt intressant. Och sen sova. Det kanske händer någonting när vi sover där. Jag vet inte vad som händer. Vi kommer ju tälta om det går så nära som möjligt i portalen. Mm. Och så en värmekamera. Det ska vi kolla upp i skyn. Liksom. Vi har en whiteboard-tavla som vi kommer skriva. Det heter lufttryck, strålningshalt, magnetism. Alla värden så här, sen går man kolla varje timme om de ändras och så. Ja, just det. Inte sådana grejer. Jag tänkte till det, som en kompass också. Då ska vi ju bättre lägga en kompass ritat streck där norr är. Och sen se om den här börjar ändras. Ja. Om norr blir ett åt annat håll, så det vet man inte heller. Nej, det vet man inte. Hoppas att det ändrar någonting. Ja, sen har du spelat in C5-ljud. Ja. Close Encounter 5, vet du, eller 51 grader. Ja, något sånt där. Jag hittade det. 50 grader. Det är olika ljudfrekvenser som man använder vid sådana här C5-möten när de vet, tillkallar typ entiteter. Så de har ju typ fått sådana här på film, typ så här, typ aliens. Så sen vet jag inte om det är fake. Har du sett också? Nej. De fotar eller filmar som man sett när de håller på med de här ljuden. Jag tror de mediterar samtidigt. Okay. Så har han fått att det ser ut som aliens, så står man står typ på himlen så här. Ja. Man har fått ljus som kommer fram och så. Så jag vet inte. Kanske kommer något sånt. Oh my god. Nej, man har ingen aning. Så det är jävligt intressant. Och vi kanske blir teleporterade i natt. Ja, man kanske hamnar ett rymdskepp någonstans. Ja. Jag använder ju pendel och det, och så frågade jag den, för jag har en pendelplatta, men jag tog inte med mig den, för jag tänkte, ja, tog med mig en pendel i alla fall, och jag frågade, kommer vi få kontakt, och den svarade ja på det. Ja, okej. Så någonting kommer i vapen, om det är kontakt med UFO, eller om det är andlighet, det vet vi inte. Nej, det var som jag sa till dig förut. Och bara för att personen säger att det är en UFO-portal, så kan det ju lika bara vara något paranormalt, bara att det har hänt någonting, eller att det är någonting med liksom,
Ja. För det är så här konstiga platser där det drar till sig folk genom alla tider. Ja, precis. Så kanske de har offrat någon där för så här 100 000 år sedan. Jag har ingen aning. Men det var ju ingen. Det var ju ett dyrt berg. Så att, ja. En gång i tiden så kanske det var släppt där. Alltså det har hänt något annat. Ja. Men det är ju från forntida astronauter vi har fått informationen. Och vi såg ju på Instagram när han gick dit. Det ser jävligt coolt ut. Ja. Jag vet inte om jag visade dig det. Nej, jo, det har jag sett. Du har ju visat på... Ja, men det, vi gick ju inte fel. Jaha, okej. Okay. Det var inte väl rätt. Vi åkte dit och undersökte och vi var vid fel bergväg. Så det var tjejerna i teamet som fick åka dit igen. Och så de hittade det såklart. Ja, den har jag sett. För vi, tjejerna. Ja, det är de som hittade. Ja. Och då ser det helt annorlunda ut. Precis. Det ser rätt högt ut såhär. Nej, men som såhär. Man ser det bara, som en öppning. Ja, men sprickvägg typ. Såhär berg som har spruckit. Ja. Så. Nej, men vi får väl se när vi kommer dit sen hur det ser ut och sådär. Det ska bli helt kul. Lögen. Ja. Jag hoppas att det blir spännande. Kolla in spökhöken. Han har startat en spökkanal också. Ja. Så kolla in spökhöken. Tycker jag. För den, ja, han har ju en hemsökt lägenhet. Så han kommer ju lägga upp lite. Om det händer någonting där. Och lite här. Ja, jag har filmat material. Men ska ju kunna ha tid att sitta med material och gå igenom. Jag har hittat lite grann, men jag har bara glömt att ladda upp det. Ja. Så det finns några mystiska grejer som jag har sett. Ja, intressant. Och jag har fått en röst, ett EVP. Ja, i videokameran? Ja. Ja, det är ju jätteintressant. Och då hade jag dessutom en riktad kamera. Ja. Eller, inte kamera. Alltså, kameran var påkopplad med ström hela tiden, så den filmar ju hela natten. Ja, okej. Okay. Med en riktad mikrofon. Och någon går fram och säger så här. Alltså den värsta ljusa rösten. Ja, men då ser ju den kameran. Då vet jag inte typ att... Ja, precis. Man vet inte exakt vart det är. Men jag tolkar som att personen går förbi kameran och säger det. Alltså på sidan av kameran. För det låter så. Ligger du så bra eller? Ja, då har jag dörren stängd. Ja, den är ju... Det hände en konstig grej igår kväll. Jag vet inte om det har något med det här att göra. Nej. Jag har ingen aning. Det är någon som... När jag ska lägga mig sova. Jag vet inte om jag somnar och sover och vaknar. Och då hör jag så här... I örat på mig. Sjukt. Så jag vet inte om det är tecken för idag. Eller om det har något med min lägenhet att göra. Ingen aning. Ja, ja, vi får se. Det är spännande. Ja. Men, nej, vi ska rulla vidare nu så. Ja. Ha det så gott. Vit bil. Vi jagade. Vit bil förföljer oss. Kan det vara Karro? Eller så är det lite riddan. Nej, vi är lite tidiga nu. Det är 17.33. Ja. Så vi har åkt in massa tid. Jag vet inte om det är den tidsportalen vi har passerat. Vi fortsätter med framåt. Jäklar, det är någon som försöker sno våra UFO:n. Hallå Karo, hallå. Hej, du hittar dig.
Vi blev lite rädda när det kom en vit bil efter oss. Ja, men gjorde jag, va? Ja, men hur länge hängde du på oss då? Sen avfarten vid Norrköping där. Ja. Det är höken. Hey. The Hawk. På engelska. Är det där kungen eller? Nej, kungen. Vi är för tidiga. Ja, vi ja, det är lite tidigare. Ja. Alltså 18. Ja, hur känns det då? Den du ska är... sova här också ju. Ja. Ja, under en sten. En skreva. Ja, precis. Ja, alltså du ska se. Ja. Du kommer inte skratta sen när du ser de här stora bumlingarna. Aha. Jag kommer på bara en sak. Ja. Jag har ju inte käkat. Jaha. Ja. Vi ska äta här. Ja, med han framtida. Jag var tvungen att äta. Ja, ja. Jag fick vänta på den jävla kebabtallriken i 20 minuter. Jag snackade annars åt när man fan han höll på. Ja. Så fort jag jävla kungen är sen. Han käkar kebab. Så vi går i förväg och lägger upp lite grejer på toppen. Jag går först då. Ja, men det är du som hittar. Vi ska ner här, ja. Min väg ner där. Det är där du ska gå. Men här gick vi också. Ja. Det är det som är så lustigt. Gick ni höger eller vänster? Ja, höger där borta. Sen. Nej, det kan inte ha gjort. Johan sa att det var exakt där markören var. Den var höger sen. Jag vet inte om jag litar på Johan. Vad tror du, Höken? Litar du på Johan? Känner ingenting nu. Vi går här. Karo, vad tycker du om min keps då? Min sommarkeps. Din sommarkeps? Ja. Den är snygg. Ja, den är rätt, snygg. Rätt sliten. Ja. Tjejen bara, det där kan du inte ha på dig. Jo. Ja, bara för att veta så spår jag den. Det är faktiskt Johans gamla. Det är från en filminspelning. Det är blod på den till och med. Så filmblod. Från Sjögubben. Det är Pelle som han slår ihjäl en kille som sprutar blod på hans keps. Äntligen! Det är jag som är Pelle, eller ja, jag är han. Jag blir mördad. Ja, det är ganska brutalt. Det kan man inte tro. Jaha, det är lite Blair Witch här. Mycket skog. Men alltså, du pratar ju med höken i bilen. Ja. Det kan ju vara, det behöver inte vara, eller UFO grejer, det kan ju vara paranormalt också. Ja. Att folk kan ha offrat grejer och sånt där genom åren. Ja. Så vi får ju se, det är därför jag är med alla grejer. Ja, men här gick vi också. Vi stod med en liten pöl och tittade på grejer här. Små kryp här som går och titta på en groda. Här är en klassisk myrstack. Myror. Och de är alltid byggda på södersidan av trädet där. Ja, vi får se om det stämmer. Nu har det gått fel. Det var den här bergväggen vi var vid. Ja. För den här tyckte inte vi var, det här var väl inget märkvärdigt med den här. Men det här var fel. Det var fel. Här stod vi och mätte. Och sen var vi uppe på den där kullen. Det var bra utsikt. Var ni där? Ja. Ja, vi letade så här där man kunde sitta och hålla spanet. Ja. Fan, höken är borta. Höken! Ja. Ja, där. Du har inte blivit borta. Jag tänkte det börjar inte bra här. Du är redan borta. Ja. En borta redan liksom. Och fan, mycket trän som har ramlat. Ja, men gå där. Vi provar. En pinne ögat. Ah, för fan, mycket pinne. Ah! Det är här Karo ska sova. I den här skrevan. Var det bra, Öken? Det var hål. Ja. Ska vi kolla om vi kommer upp här då? Är det här eller? Ja, det är här uppe. Ja. Men jag tror man kan gå åt andra hållet. Kan man inte gå därifrån? Det gick ju en väg upp så. Ja, det går.
Men det här är ju mycket roligare. Nej, Höken, kom tillbaka. Aha. Nej, gå andra vägen, kolla den. Det är joddlar där uppe. Kan du filma? Kom igen nu, Bullan. Visa dina skills. Man har klättrat i högre berg. Ja, du har gjort det. Himalaya och Mount Everest. Jag har tagit alla Stockholms kommuners högsta toppar. Hör du det? 26 fan vad grymt. Jäklar. Ja. Det var jävla projekt. Ja, det är ganska det. Kul. Det heter så high pointing. Jaha, vad kul. Så det finns i varje kommun finns en högsta punkt. Ja. Skojigt. Så det är så här, vissa är ju fjante, vissa är bara 50 meter. Men det blir ändå så kul utflykt. Ja, precis. Och så har en liten pinne på dig. Jaha, vad roligt. Är vi klara? Ja. Ja, nu fortsätter vi då. Vi ska upp. Jaha, är det här vi ska upp nu? Ja, exakt. Hur har du tänkt det här då? Jaha. Det här är taktiskt av spökungen. Han visste att det skulle bli så här. Så han bara, jag väntar tills de har bärg upp. Ah! Ah! Aj! Mina vader. Aj. Ah! Alltså jag tror den här... Åh, jävlar, jag blöder. Det är blod. Ja. Ja, ah. Är det här nedre delen alltså? Är det här nedanför eller? Oh. Ja, men här är det förresten. Här känner jag igen tror jag. Här är portalen, eller hur? Ja, oh, jävla cool. Ja, det ännu mer? Ja, det lilla. Det här lilla berget. Här är miniportalen. Jävla Karro bara luras. Ja. Vad ska du upp här och göra? Här går ju vägen. Nu kommer ju höken snart där. Där är ju vägen tror jag. Ja, don't try this at home. Vi är professionella. Ja, vi är så jävla grymma. Ja. Det är jävligt grymma. Nu ska jag... Vänta. Ja. Låt den, hör du? Au! Hur fan låter den här? Okej, han hör oss. Vi ska upp här. Ja, jag tror jag ska ta upp min madrass innan det blir mörkt. Jag är med en hästens säng. Så det ska bli fint. Vattensäng. Nej, skoj. Ja, där kommer någon större. Åh, för helvete. Nu snackar vi. Ja, den här var lite fetare faktiskt. Ja. Och det är ju kort, eller det är ju lägre här. Ja, det är högre på där nere. Ja, ja, vi kollar det sen. Basläge 2. Har fastnat. Jag går runt. Åh! Är det ämnet? Ja. Du lurar oss hela tiden. Då behöver man inte ens gå upp på det här heller. Vad säger du? Då behöver vi inte ens gå upp på det här överhuvudtaget. Nej. Nej, men då måste vi ju gå... Nej, men man kan ju gå där, på den sidan. Det är ju kaligare på hela den sidan. Jag tänkte att du skulle blomma lite. Ja, det är bra, det är bra. Vi kommer äta mycket onyttigt. Det är chokladkakor nedpackat. Håken! Du kan gå vidare. Du behöver inte klättra upp här. Gå och fortsätt att gå fram. Rakt fram. Karro bara lurar sig till. Det är fel igen. De har ju varit här, säger de. Jag tror
Men det går ju fake allting nu för tiden. Ja, jäkla synd att inte Sofia kunde följa med. Det är så jävla svårt att få ihop det, att alla kan samma tid. Och sen vet du, det finns en skräck också. Så ni får ju åka hit, ni två. Nej. Ska jag fråga spökungen om man vill ta den jobbiga eller den lätta? Nu tappar du din madrass. Ja, det är ju toppen. Men här går det tältet. Här är ju perfekt tält. Alltså det ser inte så högt ut på bild, ja. Åh, för helvete. Men det är ju så jävla. Ja, det här är fan högt. Det är i alla fall, kan det vara, kanske 20 meter va? Säkert. Ja, men här är bra sikt. Ja, men här, det är bara slå upp här, eller där. Och alla här också. Här vill jag tälta så man kan, man går ut och kissar så ramlar man ner. Och för fan vad högt. Ja, man får hålla sig nära, ja. Långt ifrån kanterna sen, oh, om det blir mörkt. Ja, men här, kolla, du är ju värsta så här horisonten här. Det är ju då. Det är man kan se ut från. Nej, men då kanske vi ska ta upp, grilla allting här. Ja. Det är ju jobbigt att springa fram och tillbaka. Ja, det är det. Och sen kör vi kanske, man kollar sjön en gång på natten. Man kunde ju bada där om man ville. Fan, Karro säger att den hittar hit, men vet du fan, vi är ju liksom ute och går upp på massa konstiga berg och nu är jag ett kärr. Vet du fan. Ja. Ja, det, jag tror hon hittar på lite. Men droppa grejerna där då, så kungen står där, han är arg. Han är otålig. Han är arg? Ja, han är otålig nu ute. Får du se, han är arg, det är kul. Okej. Det är roligaste, så det är det bästa jag vet när han blir lite arg i sig. Retslig. Nej, men du ska se. Det är alltid när vi är ute med hans båt eller någonting. Det är alltid någon som strular. Så ska jag filma allt. Det blir han arg. Det är kul. Så. Nu får vi se om du är arg, Johan. Eller om du är glad. Jag tror han är glad. Den här vägen är kanske bättre att gå. Nej, den andra var roligare. Jag har svårt med balans. Ja, nej, den där var inte så jävla bra. Jag började fan blöda allting. Ja, det måste sys. Myggen. De brukar ju välja någon. Ja, det är därför du är med. Jag kollade din blodtyp innan. De gillar hökisblod. Ja. Det är fan vilken jävla väg hon visar. Det var ju så här upp. Ja, ni får kramas lite först. Oj. Tjena. Jaha, det ser sött ut. Ja, här är höken. Tjena. Johan. Tjena. Ja. Ja, för kallar det. Eller hur? Ja, när du ropar på han får du göra det. Eller låter de? Var det där en, var det en gök? En hök. Ja. Kör. Ja. Nej, hur låter de? Jag vet inte. Okej. Det är roligt, jag trodde det kom här, så jag sprang och så här, hoppade nästan från bil. Så var det inte dem, så han bara stannade. Vad vill du något? Så här. Jag håller på och fyller. Jag vet inte hur mycket som ska vara i. Jag har jättemycket facklor. Ja. Ja, jag måste också. Och så är ju alla jävla facklor ska upp också. Det var en jävla bit upp. Jag kom halvvägs, sen var det stopp. Johan, känner igen kepsen? Känner igen den? Det är jag. Det är din gamla. Det är Pelles, heter han inte så? Vad fan, har du min gamla keps? Ja. Jag saknar. Ja. Allt du glömmer, det blir mitt. Ja. Kolla här då. Vad har du gjort nu då? Har du med dig sy?
Ja, måste se upp det där. Han hjälper. Han gick värsta omvägen, så tänkte jag, ja men jag går en annan väg då. Men ni hittar fram. Ja. Ja. Ja, jag har ju inte sett det där. Nej, det var faktiskt, det var lite mäktigare än våran lilla bergknut. Ja, det var ju typ 20 meter. Det är som en släkt bergväg. Ja, det måste vara här liksom. Så mätte vi det. Det är det? Ja, det är typ. Ja. Det var ju ja, där. Det, det är precis där. Ja, okej, okay. För punkten visar ju. Ja. Nej, fast det var inte när, det var typ 200 meter till. Ja. Så det var inte så jävla nära. Ja, ja. Nu pratar jag med Karro. Ja. Då pratar jag med Höken nu. Jaha. Hallå. Närgången. Nej, jag pratar med mig själv. Ja. Hur många facklor ska vi ha då? Ja, vi tar, vi strösslar lite. Jag vet inte. Jag har 6 stycken. Men du kanske ska ta dina var så små. Små? Har du större? Ja. Vadå? Kom nu, filma här. Ja. Nu ska vi få se på. Nu jävlar. Jaha. Nu jävlar. Den lilla madrassen som man ska ha med sig. Ta fram den ur. Wow! Nej! Men vi tar allihopa. Det blir ju större facklor, ju bättre kontakt. Jag tror det, ju längre ufon. Ja. Tall man. Nej, men vi tar alla. Ja, vi tar allihopa. Jag tog med hästens säng. Men nu fyller jag på dem nu, det kanske var dumt. Det kanske... Den såg lite sunkig ut tycker jag. Ja, det är vilt också. Det är ju du för fan. Du har legat och druckit kaffe. Ja. Och kolla här. Ja. Whiteboardtavla. Där kommer vi skriva nere i portalen. Jag kommer sitta här med så här. Ja, sure. Klistrad. Kommer stå temperatur. Ja. Mm. CO-värde. Ja. CO-värde. HPC. HVT. QRX. Nej, jag vet inte. Det kommer stå massa grejer. Vi kollar vidare. QRX är ju bra. Batterier. Kolla, jag har massa färskingar. Ja, jag har också batterier med mig. Men ljussensorer är lite bra alltså. Ja. Har du en podd med dig? Ja då. Det här kommer ju bli bra det här. Ja, eller hur, höken? Woo! Nej, det var ingen hök. Det var lite åt. Nej, det var ugla. Nej, det var ju en squatch. Nej, vad heter den? Bigfoot. Skinwalker. En squatcher. Det var en skinwalker. Ja, en skinwalker, ja. Ja. Jag tror de skriker så här. Hon hade ingen ljud på den dumma. Nu lockar inte till en massa saker. Fan, nu vart jag nästan lite rädd. Och en mygga fick jag. Det är ditt fel, John. Jag har haft flera stycken. Ja. Nu ska vi dit direkt och rigga med allting. Vi grillar där uppe, tror jag också. Vi grillar där uppe, ja. Eller ska vi grilla här? Nej, vi grillar väl där uppe. Här är sjön. Där är sjön. Jag har ju inte sett sjön. Ska vi kolla sjön? Ja. Ska vi gå till sjön? Ska vi bada? Nej, det behöver vi kanske inte. Eller, jag ska bada. Klar. Som polisband eller? Ja, det där är lite misstänkt. Det är mord. Nej, det finns fler sådana. Nej, det är polis. Är det polis? Det var här Raimo miste sitt liv. Raimo 52. Efter ett knivslagsmål på krogen. Nu går vi glad ihåg att vi ska till en UFO-sjö. Det är jag som hittar på att det är en UFO-sjö. Lägg för det här. Jag ska dyka ner och kolla om det finns UFO. Jag ska plasta in en EMF. Ja, just det. Där. Botten. Mm. Har du så skåp då? Du ser. Jag ser ändå. Ja, du ser en super, supervision. Jag har fiskögon. Ja. Nej, men alltid där UFO. Jag har fiskögon med mig. Ja. Ja. Lägger ut. Ja. Hopp i. Jag har inte varit här. Nej, men det var här. Det var här med Erik och vi fick ju så här vibbar att det var hitåt. Det kände ju det liksom. Mm. Det kändes. Här är det. Det var helt fel. Ja, det var helt åt fel håll. Ja, men det var ju jag det. Jag gick mot pricken. Ja, du hit. Fast du hittade ju det inte. Du hittade ju den hela låtsas. Ja, men ni höll ju med ju. Ja, det gjorde du. Nu har vi ett jättebit. Och graciöst. Oj, han är vig som en... Jag vet inte vad! En panter! En panter! Nej. Där, kolla, där var det bergen vi hittade där borta. De är ganska mäktiga också. Ja, de var vi och tittade på sist. Ja, inte du. Jo, vi är uppe med berg. Ja, var vi uppe med dig?
Ja, det var skönt att inte vara med. Nej. Fast det här är ju inte sol. Det kanske är tråkigare. Jag vet inte fan om jag vill bada i den här sjön heller. Den såg lite läskig ut. Här ligger det sjukt lik. Crystal Lake. Har du sett 413 nu? Jag har sett alla flera gånger. Ja. Ligger Jasons morsa här. Ja, hon ligger där. Med kedjor. Ja, du vet. Kom nu. Men det är här de landar. I mitten. Har de sett hemma? Nej, men jag tänkte bara att de ser ju från i vattnet många gånger. Men om det är så jävla jobbigt att ta sig hit så kanske inte så... Ja, här är ju typiskt en motorsjö. Ja, den är ju formad lite. Den är formad som... jag vet inte vad. Jag tror den skulle vara tefatsrum. Vi ska kolla, vänta. Filma, jag ska kolla på den uppifrån. Ja. Nu ska han göra något helt otroligt. Ska du googla? Han har mappar. Ja. Det går säkert att dyka över det där trädet om man tar i. Ja, det ser så trevligt ut där. Det vill jag nog inte göra, för det ser... Det är ju fan format som en jävla bläckfisk. Va? Eller manet eller någonting. Åtta kanske. Ja, en UFO-sjö. Ja, det är en UFO-sjö. Och vi kan ju zooma ut där. Ja. Här, där är UFO-berget. Här uppe typ. Ja. Det var ju ett kalige här. Jag tror man ser berget här. Fan vad vackert va? Men, ska vi grilla den uppe? Det var ingen badsjö precis. Nej, det är riktigt att mossan tar den. Ja, sen var det inte nära. Det är nog säkert djupt där. Man kan ju inte hämta vatten någonstans här ändå. Nej, nej, exakt. Då måste vi ju dit bort typ, och hänga en liten gren. Med en grill. Ja. Här vill man ju bara dyka ner. Men, ja precis. Man måste ju ha vatten för att... När hade vi tänkt grilla då? Ja, men vi smäller upp alla grejer. Sätter ut där borta. Så vi har allt riggat för kvällen. Ja. Och sen grillar vi. Ja. Och sen sätter vi oss där uppe och väntar på solen går ner. Ja, precis. Det blir jättebra. Ja. Det blir jättefint där uppe. Ja. Ja, det är häftigt att se när du ska hålla på och jobba med den här whiteboardtavlan. Det var jag faktiskt riktigt imponerad att du hade köpt. Det är det med alla prenumeranter, det är det pengarna går till. Det är så här whiteboardtavlan. Ja. Hade du råd med, fanns det pluppar till också, magneter? Ja, det är pluppar. Ja. Det var deluxe. Vad sa du? Deluxe whiteboard. Det är små grodor. Gå inte där. Jaha. Som inte blir ihjäl. Ja, har de kommer nu. Ja. Du står på en! Kanske inte var någon bra med en. Ja, det är sådana, ja. De är så söta. Jag vet inte om ni ser. Nu förstår jag varför du var så jävla rödblommig när du kom, John. Ja. Du går ju i cirklar hela tiden. Vad fan, här är vi. Nu är vi på här har vi varit. Ja, här har vi varit. Nej, här är sjön. Det är sjön, konstigt. Vi kom 20 minuter tidigt, så vi har tjänat tid. Fast vi har åkt lagligt. Ja. Så det har blivit någon tidsförskjutning igen. Ja, men det måste ha blivit. Framåt i tiden. Nu har vi nog tappat en hel del. Ja. Min telefon. Har du tappat den? Åh nej. Men inte bilen. Nej. Hade du den från bilen? Ja. Okej. Okay. Då går bara samma väg. Då går vi samma väg. Men då ska vi se här. Du, vid grodorna kanske. Ja. Har du inte? Nej. Men han kommer lysa när det är mörkt. Ja. Det kommer han göra. Det är sista chansen. Nu ska vi hitta mobilen. Det här är ju mer spännande än UFO-jakt tycker jag. I alla fall ett ljusskal. Där måste det vara, där det hoppar ner. Jag tror vi gick här på den här stigen här. Oj vad spännande. Det är helt otroligt. Ska vi hitta Karos mobil?
När mörknar det, Karo? När mörknar det? Jag går på den. Det här är spännande. Oj. Vi ser samarbetet. Vi ser sammansvetsade. Ja, Johan på höger på vänster. Jag sköter högerflanken. Han har varit en ficktjuv också, men det är inte så troligt. Chansen finns. Jag tror den ligger vid bilen. Fråga standen. Ja, ja. Kommer Karro få sin mobil åter någonsin? Vänta. Vad ja nej? Kan jag få ett ja? Vad ja nej? Ja, tack så mycket. Du kommer få den. Det känns bra. Det känns bra. Nej, men, åh, vilken lättnad. Ligger den i bilen? Nej. Nej. Tack. Inte bilen. Ligger den ute i närheten här? Ja. Närheten. Tack. Ser den oss? Kan man se mobilen från oss? Nej. Tack mycket. Bra försök, bullen. Ja. Jag tror den ligger här på parkeringen. Jag får en känsla av det. Ja. Du borde inte tappa den när du bara går. Nej, jag tänkte inte vara med. Nu ska vi se. Oj, där är den. Ligger den där? Så han satt på ställen. Jag sitter på den nu då. Ja då. Det gör ingenting, Karro. Okay. Nu tar vi nya tag. Ja, jag hittade den. Ja. Den sa inte att den låg i bilen, men jag frågade vid bilen och det svarade den ja på. Ja. Så någonstans har du rätt. Ja. En del säger att man ska inte lita på pendeln, men det var du själv, själv vad du tycker. Ja, ja. Men, nu precis. En liten... just det. Du, det här har varit ett äventyr faktiskt. Ja. Tack för det. Det här var faktiskt riktigt tack spännande. Tack Karro för att vi fick det behövde vi. Ja, tack Karro för att vi fick leta efter din mobil. Det är en trollslända. Ja, vad har det med saken att göra? Vi testa pendeln. Ja. Ja. Vad ska vi ha med oss nu då, bullen? Resten. Resten, ja. Här var skogen med mig. Ska vi grilla där borta då? Ja, vi grillar där uppe. Vi ska grilla med oss. Fan, här har du nog där. Hoppas du inte kyla. Jag har kylväska. Ja, men det är kyl också. Jaha. Det är synd att man ska ha lite taskig balans. Har du det? Ja. Ja, men då är det lite krångligt när det är så här i skogen. Får man vara försiktig. Precis. Ja. De gick en annan väg och den kunde inte jag gå för det var... berg så här och så var det berg så att jag kunde inte nej. Med min packning. Nej, precis. Åter till whiteboarden. Det är en Nemo whiteboard. Mm. 214-290. Okej. Okay. Det är värstingmodellen med två sådana här magneter. Ja, vad ska du ha magneterna till? Är den inte magnetisk bergvägen? Ja. Nej, då går det inte. Ja, det är själva whiteboardtavlan som är magnetisk. Vi behöver inte släppa allt kaffe. Hur mycket kaffe har du? Fan vad han är laddad. Ja. Hörru, din lilla Duracell-kanin. Fan vad du är laddad idag. Ja. Det är kul att se dig. Ja, det är samma. Ja. En grej. Men tur att jag inte tog den där vita tröjan. För den är vit. Fladdermus flyger mot vit. Ja, just det. Nu ska jag se till storken. Hur går det, Johan? Jo, det går bra. Hur mycket har du? Nu ska jag ge ett förslag till alla. Ja. Skaffa en bra ryggsäck. Ja, jag har tänkt det faktiskt. Hur fan alltså. Det är ju... Den är så jäkla bra. Man får plats med så jäkla mycket igen. Ja, det är en sån man ska ha. När man liksom... Oj. Så när man kanske blir lite... Jag har gått upp i vikt. Så då får man släppa det. Tokigt. Får du plats med en whiteboardtavla? Får du plats med Johan? Får plats där. Där, kolla. Där. Nej, du får inte plats. Du är alldeles för stor. Viktigt med midjemåttet. Midjemåttet är viktigt. Och sen den här. Ja. Jäklar vad bra. Bröstbringan. Chipstuttarna. Oj, vänta, vart har mobilen nu? Ja. Jag kanske ska lägga den. Vi letar bara en gång. Nu går du först. Ja. Är det någon som var saboterad facklorna? Fan vad trött jag blir på det.
men de är inte så bra de här efter de har brunnit en gång. Det är begagnat. Ja, det är det. Mina är, det är nya grejer. Ja, till topps, till topps. Vi får kämpa på våra jakter. Ja. Var det med om värre? Ja, jo de har ju. Jaha. Vi ska upp här, vi ska där och Karo, där är lite lättare att gå upp. Men det är så där högt typ. Nästan, det är ännu högre på andra sidan. Men är det här själva portalen? Nej, det är på baksidan. Jaha. Den är ännu högre. Typ oh, fan. Dubbla kanske. Ja, vi kom fram. Kolla vilken jävla utsikt. Åh, fan. Nu är allt uppe. Nu tar jag fram whiteboardtavlan. Nu kommer jag rita lite på den. Och sen kör vi igång. Ja, jag ska filma dig. Har du tuschpenna då eller? Ja, det är för du. Ja. Det här är en whiteboard pro. De går, ingår tuschpenna. Ah, nice. Jag såg ju aldrig något som ingick. Det är säkert inte. Den var ju inplastad va? Ja, ja. Jaha. Vi kanske ska ta en liten vätskepaus. Du har sett något konstigt? Ja, jag ser något lite konstigt. Konstigt? Rakt ut där. Kolla trädens toppar. Varför är de bruna? Ja, men det är de här också. Ja, men det är bara där. Ja. Ja, där borta. Ja, de är bruna. Men varför har de rasat här nere för portalen också? Granbarkspollen. Ja. Berätta nu. Är du från? Du vet. Du menar att det kan ha ja. De har landat eller startat. Ja. För det går ju uppåt. Jag ser att vi ska hålla ja, men vi är öppna för allt. Ja, varför inte? Öken, du får gå dit och kolla. Oj. Det är 3 kilometer bort. Nej. Öken tar på sig det. Han går dit och kollar och mäter granbarksborretest. Låter det som en hök där borta? Så vi ser att vi är framme. Ja. Vi har ju inte walkie-talkie så vi måste ju göra ljud. Ja. Jag är... Ja. Det var på fågel va? Nej, den apa. Vad är du då? Underlåt. Vad är du? Ja, men den är bra, vad är det? Jag vet inte. Nej, du måste veta vad det är. Va? En häger. Är det något? Nej. Nej, jag vet inte. Förresten så var inte jag en underlat. Jag tror jag var en... Kakadua. Kakadua, ja. Ja, jag tyckte det lät som det. Med lite accent. Ja. Du la på. Eskilstuna accent. Påfågel. Ja. Var det på? Ja! Ja, det här engelska påfåren, det stämmer. Jag bara sa något. Inte en spansk. Ja, jag hade ju planerat länge. Ja, ni hade gjort det. Ja, har du några djur? Nej. Åh! Det är storlomen va? Det är vad är det? Vad är det för något? Vad är det? Förklara. Ja, men det är en vattenfågel. Aha. Ja, de skriker. Det lät ju som någon monster. Lom. Ska vi gå ner till? Nej, jag ska skriva på. Jag ska ju fan skriva på min whiteboard. Ja, ska jag filma det? Har du köpt den här? Oj. Det är kanske en lucis. Kan ni tänka sig vad det lät som? Nej. Oklart. En... något som går på räls. Något som går... Jag har ett lok. Ja, ett ånglok. Ja, jag tänkte en Bigfoot går ju inte på räls. Nej, det tror jag inte. Nej. Ånglok låter som när jag signalerar. Klockan är 19 nu. 19 här. 19 och 4. Då kommer 20 där. Mm. Vad händer då 20? Men det är så här... När man gör forskning... Ja, du kör till en timme. Man måste göra ett schema. Ja, ja. 22. 23. 00. Ja, vi har så att börja med. Det första vi ska mäta är temp kanske, eller? Temperaturen. Temp. Mm. Och sen har vi magnetism. Mm. Man ska göra sådär, eller? Ja.
Ja. Vi har Geiger. Geiger. Vi har lufttryck. Det, vad heter det? Det heter K... Bar tror jag det heter. Bar. Vi har... Men har du någonting att, att mäta bar på eller lufttrycket? Ja, men jag har en lufttrycksmätare. Okej. Okay. Mm. Har vi någon mer mätare som mäter någon sån här? Ja, sen har du ju, du har ju EMF:en som mäter elektriskt. Ja, egentligen. Men det är den vi mäter magnetism. Vi vrider den här till och ser om det är magnetism. Men vanlig... Ja, vi kollar vanlig EMF också. Ja. Om den blir. För det är ju ändå kraftfält. Det ska vi kolla. Ja, men det var de grejerna. Ja. Vi går ner då. Ja. Var du klar där eller? Bra där. Jag känner mig lite som en liten professor. Ja, lilla professor. Ja, men den där är ju suverän. Ja. Kom ihåg. Nej, men det har man inte, för man brukar aldrig komma ihåg. Nej, gud nej, det är sant. Du brukar ju planera så noga med dina lappar och du tar fram och kartor och allt möjligt. Ja, det är mycket. Så nu ska vi gå ner till själva portalen som är nedanför antagligen. Ja, precis. Och vi tar med oss facklor. Det är väl där facklorna kommer stå. Ja. Absolut. Och sen, jag vet inte hur vi lägger upp kvällen sen, men vi kommer ju sitta här, titta, ja, så kanske vi skickar ner något gång. Jag tycker man ska hålla till, jag vill hålla till vid portalen. Ja. Att man varierar, att man står där, för det är ju... Jag vill inte stå där själv. Nej, men man kan ju gå ner och Nej. Men det trodde du väl inget om? Nej, det behöver du inte berätta. Man kan ju sitta och två här uppe och titta, och sen två ner. Ja, variera lite. Och så varierar man. Ja. För man vill ju nog inte vara länge där nere heller. Nej, det är inte lika... Är det, måste man gå runt igen? Jag tror att vi går ner så. Ja, du måste tillbaka igen. Är den vägen? Ja. Kan man inte gå den vägen? Men... Jo. Så, ditåt. Jo. Ja, det går va? Här, ner här? Där vi kommer ifrån. Ja. Nej, ja, då blir det ju närmare. Men går det inte att gå så eller? Du är säker? Det gick en stig här. Jag tror den går runt. Jo. Men kolla, nu håller den på igen. Nu vill hon att vi ska gå den där jobbiga. Ja, men vi kanske kan gå ner här. Ja, det är en stig här, så. Kolla på Karo. Va? Nu går det igen där, lilla. Du går på det hela tiden. Jag frågade pendeln om det var på tal här. Ja, men... Ja, det är väl inte så långt. Nu börjar det, Karo. Ja. Nu börjar det. Det är min närvaro som gör det. Ja. Tänk på det. Ja. Din... Ja. Jag håller inte på, Karo. Nej. Fortsätt med det, Karo. Där kom svaret. Då vet jag att Johan är med oss. Om vi tappar bort varann. Oj då, jag har telefon där, ja. Ja, sluta håll på. Ja, vi håller koll på den. Jag har den på ljud nu. Ja. Ja. Jag måste filma lite så här också, det är emot sol. Ja, det här är så mycket emot sol. Kolla. Kolla. Du, ta den, om du går här och sen gör du den i slow motion sen. Ja, det går ju i slow motion. Ja, men det behöver du ju inte göra, du gör ju det på film. Får du snabba upp den istället? Ja, det är så här stumpen. Ja. Jaha. Lite... Ja, men det måste ju vara här. I kanten, va? Ja, men ni ville gå här så då tänkte jag, okej. Jaha. Ja, men jag visste inte hur det såg ut. Jag hade inte gått här, men... Ja. Jag vill också gå här. Det ser jättebra. Ja. Kan du ta huggormarna? Ja, eller de biter inte om man har jeans. De gillar inte blått. Ja, vad bra då. Går vi hitåt då? Vi måste ta en avstiga på något sätt. Ja, men jag tycker vi röjer rakt igenom där. Ja. Jag är inte främmande för det. Vi kör på. Ja. Du har haft en machete. Det var en gammal julgran. Handflänk. Ska jag gå framför och bryta av grenar, eller? Som en isbrytare. Jag kan filma. Nu kommer Oden. Heter de så? Jag går där. Jag tror jag går här istället. Ja. Eller är det Johan är van med stock och sten. Han är nämligen uppvuxen i ett grävningsgryt. Ja, du kanske kommer över där.
Och han blev vallad som liten pojk. Och två grävlingar och en bäver. Fan, vilken flyger man nu. Jag vill ha liksom ett snitt varje halvtimme. Vi ska springa ner där. Det kan ju aldrig man kommer runt det här. Där är stupet. Jag ser den där. Där är stupet. Där, eller? Du måste vara där. Fan, jävla coolt. Jag lovar att den jävla leden går där. Det är bara att gå uppåt här, tyvärr. Gå upp här? Ja, tyvärr. Tyvärr. För att vi kommer annars komma där vi gick. Ska vi lita på henne? Ja, ja, vi gör det. Det här är jag. Det gör vi. Jag gick ner här. Vi är fan sena till klockan 19 testet. Sen är det 20. Hur ska det gå? Det går som vanligt. Ska vi putta på eller? Putt. Nu är vi typ uppe på toppen igen. Nej, där är ju toppen för fan. Jaha, jag trodde det där var toppen. Ja, det är bra, Johan. Vi har kontakt. Han var smart, han stannade i basläget. Jag tror det är bättre än andra vägen. Det känns som det. Fastna i någonting. Vad fan är det? Ja, nu. Nu. Och det är bajs där. Jag trampar i bajs. Det är älgbajs. Det ser ut som en sån här Polly. Ja. Det kan vara Polly. Pollybrun. Min favorit. Ja, men Karo, vad fan har du lurat in? Bullen är ner för räkning. Gick du genom här? Ja. Ja, det var skönt att gå med shorts. Herregud. Är den här? Ja, det är den. Portalen? Ja, hur fan ska vi komma upp dit? Vi gick... Kan det gå väl rätt? Ja. Think over the goal. Ja, det är så klart. Ja, den här kan man ju inte gå i mörker. Jävla mäktigt det är här nerifrån. Nu ser man ju, kolla Karro där liksom högt där. Det är 100 Karro på rad. Minst. Nej, men det löser nästan 20 eller något sånt, 15-20 meter kanske. Jävligt högt. Men det finns en lite bättre väg, Johan, här. Upp här bara, så är man uppe. Det är Karro, det är Karro. Hon lurar oss. Igen. Det är bra att få lite motion. Åh, kolla stenen! Det är en sån här stor bauta jävel. Ja, det är jävligt bra. Shit. Ja, vi går och kollar först innan vi... Jaha, det är det här som de har, så att säga, som han Micke har berättat om. Ja, i forntida astronauter. Ja. Då gick de... Just det, kolla. Det är ju det här som är fascinerande. Att den spruckit sådär fyrkantigt, eller? Ja, men att den har raka linjer såhär. Ja, just det. Här är jävligt rakt. Vet inte. Ja, vi får kolla, vi får mäta av den här väggen så långt vi når. Han höken får väl hänga lite över kanten och känna mig med för uppifrån. Men ligger den här? Nej, den är sprucken bara. Ja. Jävla cool. Vad är portalen då? Ja, det frågan, för det är ju en rak vägg bakom. Ja, men där kommer du inte åt ju. Men, kommer man åt det överhuvudtaget? Ja, det här då. Jag har aldrig sett någon portal någon gång. Nej, men det kändes... Det kändes som... Den där var lite coolare, men den här kan vi kolla hela. Det är bara att gå och mäta lite. Ja.
Det är inget svårt. Och facklarna kan vi bara, de ska vi fylla med den här och förbereda. Ja, ni ser här. Det ser ut som en jättefot. Ja, det gör det faktiskt. Ser du? Ja, ser du. Som en jätte. Som ja. Har... Exakt. Här har du ju liksom tårna som kanske har gått ut. Och där är det här valvet på. Mm. Och valvet. Mm. Ja. Här är så här liktå lite. Ja. Ja, fan, det är ju ett fotspår här. Är det inte det? Jo, kanske. Ser nästan ut som det. Vi får ta med ett Nisse nästa gång. Ja, han blir ju väl aldrig komma. Det var rätt. Han tyckte det var kul. Men... Kan det här vara den så kallade portalen? Ja, men det är här han filmar, eller? Uppifrån. Det här ser lite mystiskt ut faktiskt. Det var länge sedan jag såg den där, så jag kommer inte på den riktigt. Vi kan kolla upp den, det finns ju på hans Insta. Ja. Ska vi göra det? Den här gången kollar vi upp. En hel natt så står vi... Nej, men det där är ju... Det var fel på dagen. Det är tredje gången. Nej, men alltså det var ju fruktansvärt att vi inte hade gjort det innan. Oj då. Det är inte bara en grej. Det är mycket så att köra i. Ja. Kör ut. Ja, men det var ju bra. Ja. De här ska kläs av. Kläs av. Ja. Och fyllas, fyllas på. Fyllas på. Mm. Vi ska göra ett litet intro. Det kan vi göra här nu när det är ljust. Ja. Så det syns bra. Och sen ska vi köra så att två är uppe, två är nere. Ja, jag tror det. Så för då kan jag har ju filmkamera med mig. Så jag kan ju filma. Och så har man en kamera där uppe hela tiden. Och en här nere. Ja. Vi har ju tre kameror. Fyra kameror. Så det är en som kan filma portalen eller något som man vill. Ja, precis. Och sen går ni ner med en och filmar. Eller så tar ni den här nere varje gång ni går ner och filmar. Det kan man ju göra. Ja, då testar vi den här vägen upp nu då. Mm, ser enklare ut. Den jag och Sofia gick då. Ja. Det går riktigt bra faktiskt. Det här var ju perfekt. Jag har spelat in lite ljud. Ja. Jag får ett mörkt. Wow. Någonting. Ett svar någonstans. Jag frågar, är det någon här? Hör jag någonting. Och sen när ni pratar så får jag in någon annan som pratar lite elektronisk på min ljudspelare. Fast jag ligger där. Det kan ju vara berget som studsar ljudet. Men det låter konstigt. För jag har ju hörlurar så jag ska ju spela in och lyssna samtidigt. Vi får testa då. Ja. Problemet är att det blåser ju. Jag tog inte med mig min vindmuff på den där, men blåser det? Ja, där uppe. Gör det? Ja, kommer lite grann. Ja, det var inte mycket. Nej, det är inte mycket, men du vet, dubbelmikrofoner, räcker det. Ja. Och sen om man kör på, jag kör ganska högt så på 9, tror jag. Och rör jag den här så blir det vindblås. Ja. Det är så jäkla känsligt. Ja, det går upp och... Men det är ju material som ni kommer från andra serier. Jag har ju minneskort i den så det går ju att spela in. Ja, perfekt. Perfekt, perfekt. Nu drar vi upp lite grill, va? Ja. Och vi kanske ska dra upp tältet då. Ja. Medan, fan vad jobbigt. Jag frågade pendeln om det var bra ställe att tälta på och den svarar ja på det. Ja, men... Det var bra. Ja, pendeln vet allt. Nej, vänta lite med tält. Vad är det för om du har en lamp? Nej, det är kikare. Det är en kikare. Alltså, jag kan kolla långt. Ja. Från 66 meter till 8000 meter. Oj! Ja, då kan man kika långt. Ja, verkligen. Nu byter vi kamera till den här nattkameran. 8000 meter? Ja. Det står det på inte. Det är fan jävligt långt. Ja. Det är 8 kilometer. Det är 8 kilometer. Det är fan långt. Jag kollar då, men ser något 8 km. Ja, men det är ju så disigt så det ser inte så långt. Nej, man ser det längst bort av kilometer kanske. Ja, det är inga problem. Då lägger vi in på foto och inne på... Oj, snart är det lite käk. Man behöver lite hungrig. Jag också. Vi har gått. Vi har kämpat. Det är så mycket träng och kämpat upp och ner och... Ja, det är mycket upp och ner.
Ja, ja, beror på vilken väg man väljer. Ja, ja. Men så farligt var det. Nej. Ja. Mycket så vassa grejer bara. Ja. Jag har ju fel väska nu, men annars hade jag haft plåster med. Nu ska jag montera upp en liten kamera som filmar oss. Och den här filmar oss också. Mm. Nu ska jag sätta mig och stirra. Så går det. Nu, ja. Det har blivit namnbyte här på en medlem. Det har aldrig hänt förut. Nej, det här är faktiskt första gången. Ja. Och eftersom jag har mandat att bestämma namn. Och sen rådet tog upp där också. Ja, vi hade ett litet råd också. Så vi har ju Karo här då, som har hetat Jokern. Men hon vill ändra sitt namn helt enkelt. Ja, vill jag ändra det? Ja, det vill du. Okej, okay, jag vill det. Ja, jag vill ändra. Vill du inte det, eller? Jo. Ja. Hur tänkte du? Ja. Jo. Och det nya namnet blir... Lille Skutt! Oj, oj, oj. Det är jävligt bra. Ja. Det passar i många avseenden för mig. Förutom att jag inte är vit, men ja. Nej. Men det är en metafor. Du är ingen kanin heller. Ja, det är en metafor. Nej, det är jag inte. Även om jag kallas för kaniner ibland. För att jag äter grönt. Ja, men det passar bra också. Ja, ja, det gör det ju. Ja. Det passar ju jättemycket. Kompis med Skålman. Ja, ja, precis. Och sen skuttar du omkring i skogen. Ja, det gör jag också. Och tar fel väg hela tiden. Ja. Som Lille Skutt. Ja, exakt. Mm. Nej, men det blir bra. Det är skitbra. Ja, det kör vi på. Det kör vi. Vi har kvar våra namn. Ja, vi har kvar. Ja, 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 du är kungen. Mm. Kungen. Och bullen. Bullen. Ja. Jag är hungrig. Jag har massa korvar, olika korvar. Ja, jag har också korv. Ja, nu har vi ätit. Johan byter till långbyxor. Han ser en graciös stil. Herregud, ska du bara filma nu? Ja. Jag skickade, han klär på sig. Jag skickade just den här stinkta Brazilian Ape Man. Brazilian Ape Man, vi saknar dig. Ja, för fan. Hoppas du kommer ut på Harman Island igen. Ja. Med oss. Vi måste inviga en ny. Ja, inom 3 år. Inom 3 år, då får jag vara med. Ja. Hur fan. Kommer han tillbaka, tror du? Ja, det är tveksamt. Kan han ta 10 år? Vänta, han vill träffa oss. Och här börjar det bytas om. Ja. Det börjar bli lite kyligare. Ja, gör ju det. Nu ska vi faktiskt snart sätta oss här. Vi har satt ut där. Position. Biografstolar. Med, ja, den har vi kamera där som filmar. Vi ska byta vinkel på den här då. Vi kan ju byta den där då, som filmar. Den filmar också, va? Ja, men jag hade inte så mycket. Ja. Nej. Ja. Nu är det fika dags på toppen här. Ja. Lite kaffe. Och nu ska vi spana in. Spana ufon. Ja, nu ska hoppas vi ser någonting. Någon får ta värmekameran, någon får ta kameran. Ja, vart är värmekameran? Där, men det kan bli där. Jag packar kaffe. Här, Johan, ramlar inte ner. Jag packar kaffe. Herregud, du kan inte gå så nära. Jag tänkte inte på det. Jag tänkte inte på att det var ett stup. Nej, men alltså, Johan, vi kan inte ha med dig. Jag trodde du var... Ja, jag trodde du var hemma i sovrummet. Vi kan fan inte ha med dig, alltså. Jo då, jag ska skärpa till. Ja, skål alla. Eller skål. Vad säger man? Det var kul att ni kom. Ja, kul att vara här. Ja, tack för att jag fick komma. Tack för att jag fick komma. Skål bullen, skål Lille Skutt och skål kungen och skål höken. Skål, skål. Nej, nu kollar vi. Nu kollar vi. Skål bullen. Du kan inte kolla på mig, du ska kolla uppåt. Ja. Det känns bra faktiskt. Jag kollar på den där pinnan där uppe. Thank you.
lagt oss till rätta här. Här blir det skönt, Höken, eller hur? Ja. I deltet. Det var en riktigt bra dag faktiskt. Det var kul. Karro och Johan åkte hem nu och vi hittade tillbaka. Nu ska vi sova här. Jag tror vi ska spela in lite. Prata lite. Det är en mygga. Vänta, den får vi ta. Ta myggan där. Det är två myggor där. Där uppe där. Tre stycken där. Ja, det är mer. Det är mer. Eller de på utsidan? Nej, de är inne. Fan vad många som är inne. Nu va? Där är han. Ja, bra jobbat, bra jobbat. Men... Ja, vi kommer ju logga vidare imorgon förresten. När vi går upp och sådär. Men vi tänkte, nu ska du krypa ner. Och sen podda vi lite. Ja. Tjo, tjo. Hallå och välkomna till ännu ett poddavsnitt med mig, John. Och sen har vi en gäst här och det är... Höken. Höken är tillbaka. Och nu ligger vi faktiskt i ett tält uppe på ett berg. Fan. Morgon, god morgon. Morgon, morgon. Sover bra eller? Ja, hyfsat. Ja. Det duger nog för det lilla. Ja, säg tält i tält. Ja, men så lutar det lite där jag ligger så att det påverkar kanske lite. Ja, min skön madrass i alla fall. Ja, det var ju lyx. Ja, så det känns bra faktiskt. Ja, det är bra. Men, ja, inga spöken igår. Eller här runt på natten. Eller hörde du någonting? Så. Nej, jag hörde ingenting. Och där blev väl ut och... Böka ihop tältet nu då. Gå tillbaka till bilen. Åh för fan. Sådär då. Tillbaka i bilen. Det var rätt jobbigt att gå tillbaka. Ja. Men. Ja. Det var en jävla bra. Bra UFO-jakt. Det var kul så fan. Ja. Kul att tälta lite. Men nu åker vi hem. Klockan är 07.52. Så det är ganska bra tid. Ja. Så är 2 timmar hem typ. Så vi syns i nästa vlogg eller något. Ha det bra alla. Hejdå. Hejdå. Hallå, Bullen här. Funderar du på att bli medlem på vår kanal så gör gärna det för att stötta oss. Det betyder sjukt mycket för oss och vi kommer släppa lite videos där tidigare för er som stöttar oss på det sättet. Finns det någonting?